Vi är på stark. Svagare än aldrig förr. Ja, precis. Comeback 45. Comeback 45. Inte för mig. För jag försvinner nu. Det här blir lite mer min avskedsvideo. Och vi sa att sommaren skulle bli banger för att vi skulle göra mycket videos. Ja, vi lovar så jävla många videos. Men det har inte riktigt blivit som vi planerade. Men det är så här, de bästa artisterna ljuger om när de släpper album. Kolla på Kanye. Vi är här. Det kommer en video. Vi, första på en månad. Mm. Varför då då? Jo, men vi kan väl börja lite kort. Vi var på gymmet Värmdö. Förra videon. Det var obemannat. De har en jobbig app för att signa in. Jag bara, Ludde, kom kompis. Blipp, blipp. Häng på. Och så ska jag dra till gymmet dagen efter för ett sms här. Insläpp av obehöriga. Du är avstängd i 2 veckor. Jag bara, kul. Så jag gör det enda logiska. Mamma lägger en sats. Nej. En sats. så kunde man inte formulera sig. Jag tog en provvecka på sats. Precis. För att i alla fall förbränna en av de här 2 veckorna. Jag har kört 2 pass. Sen fick jag 40 grader feber, lunginflammation och öroninflammation. Så jag tog antibiotika alltså i morse också. Ja. Men det är lugnt liksom. Som tog i sig, doctors and pussies. Så. Ja, från mitt håll då. Jag har inte riktigt varit sjuk eller något. Jag har bara jobbat över massa. Jag har försökt spela in 2 videos. Men jag började redigera dem och tyckte de var skit. Jag kanske laddar upp dem i framtiden, vi får se. Men jag behöver mer energi. Mm, nej, jag förstår det. Jag måste bara sova som fan fredagen innan så att jag kan spela in under helgerna och ha lite energi för er där hemma. För nu i de här senaste veckorna där, jag har inte varit hemma på fredagkvällen. Nej, men det förstår jag. Fan, du jobbar ju typ 60 timmars veckor. Ja, då nej. Då måste man ändå ta hjärna. Ja, jobbar ju heltid, fast jobbar ju över också massa. Så att idag har vi inte så mycket mer på agendan än att vi tänkte köra Sibams ryggpass. Vi har alltid kört bröst här. Och vad finns bättre till Sibams ryggpass än Savage? Hans alldeles egna PVO. Ja. Och såklart har vi fått tag på den här bjässen genom grabbarna på Gymkungen. In, kodräka. Precis. Testa. Om ni också vill testa. De har massa annat gott också. Massa annat gott. Jag vet inte om Blackberry Lemonade just nu är slutsåld. Men annars är jag för mig att de har peach också. Ja. Peach bum kanske det heter. Persikoröv. Åh fan. Fan vad whack. Nej, men de säljer in där för det är över 0,5 kilo PVO i den här baddien. Så det är 40 servings om man bara kör en skopa. Eller så är det 20 servings om du kör 2. Och vi tänker ändå att vi måste testa dubbelskopen. Absolut. Absolut. Om inte 3. Ja, du behöver 3 efter jobbet. Jag behöver inte 3, då dör jag. Jag får bara lunginflammation. Ja, just det. Man har skakats omkring och är begravd. Finns det en skopa där? Det är ju frågan. Jag kan ju inte bara höfta. Jo. Hur fan har man då servings? Kanske inte borde pilla mig i rumpan innan där, men... Jaha. Han har hittat något. Jag är definitivt på något. Kom igen. Loss. Cool färg. Första. Så, ja, jag nöjer med mitt 2. Jag nöjer med mitt 3. Bra. Oj. Mums. Alltså, det actually... Okej, nej. Inte gott att sniffa. Nej, nu höll jag på att ljuga för alla. Jag tror bara kunde se att jag inte njöt av det där. Dosskopen. Sådär. Jag skvätter lite här och var, men... Vad är det med PVO alltid blir rosa? Så att, vad var det vi kom fram till? Det är typ så här 450 milligram koffein i din. Ja, det är inte så farligt. Nej, men det är också protein i den. Det, ja, det var... Jag har ju 3 gram protein. Ja, jag har 2 gram. Det är, varför har 2 gram protein i PVO? Skål på. Skål. Den är god. Den här smakar faktiskt lemonad. Det smakar actually lemonad. Det är rare att de har liksom ren smak. Får till smaken. För det smakar inte liksom typ tillgjort. Det smakar som att det är en citron i den. Ja, faktiskt. Det smakar som att det är en citronskiva i. Det där är rare. Det är en jag riktigt bra PVO. Amerikansk PVO brukar inte smaka. I smak. Mm, oja, i smak. Resten kommer ja, det testa. Brukar ju bara smaka jätteartificiellt. Jo, liksom. Precis. När vi köpte Rekt, min peach ring smakade ju fan mer liksom brunöga än persikorin. Så att den var inte så mycket att hämta, men den här bärdin kanske faktiskt är någonting. Den är god. Inte den godaste PVO jag har smakat. Nej. Men definitivt god. Och det här är inte bara för att vi är power-sponsrade, det är för att Powernail smakarna testa och sen får ni väl se. Om du gillar sura PVOer, nu vet, det kanske bara för att jag har 3 skopor. Den är lite sur. Den är god. Men smaka från min. Den är
god. Fast min var också jättegod. Den blir inte för stark om man tar 3 skopor. Nej. Den är ändå ganska mild. Men din hade mer tryck i smaken. Ja, mycket mer. Mm, mycket mer. Men jag har mindre vatten också. Mindre vatten än en skopa till. Chilla lite. När jobbet kommer att bifa. Jag ser dig sitta och räkna på fingrarna. Jag har ju tappat all förmåga att göra någonting. Jag är helt slut. Nej, jag tänker... Om jag och jag... Förhoppningsvis... Om jag och jag... Om jag fortsätter ladda upp, som jag ska, nu efter Elliot drar. Du drar typ om några dagar. Det är det, vi spelar in det här på onsdagen. Du drar... Mitt tåg går lördag kväll. Lördag kväll, precis. Och grejen är, vänta, vad fan skulle jag säga? Jag skulle säga, i slutet av varje video då, som jag gör, tänkte jag att om du har någon jävla klipp som du har filmat och skickat till mig. Jag måste droppa en cameo. Så bara kommer det in på slutet. Som typ när du snaggar dig, det måste ju alla få se. Ja, det du måste kommer. Ju dra en cameo på... Oh ja, det är lite lurvigt nu. Jag hur det ser ut. Jag snaggar ju mig om typ en vecka, antar jag. Ja. Så att jag har inte klippt mig sen innan studenten. Så Lisa, vad fan ska jag klippa mig för? Jag kommer ändå köra ägget om en vecka. Ja. Så det kommer det video på. 10 000 subs så jag snaggar mig också. Hell yeah. Ja, gang, så här ligger det till. Min lunginflammation tyckte att rygg var lite jobbigt. Sjukt ansträngande att ens gå till liksom mild discomfort. Men armar är inte lika ansträngande, så vi kör armar. Jag vet inte, vad vill du börja med? Den här var nice, den hade god stretch. Sen jag tänker också så här, finns det något bättre sätt att kolla sin pump än att köra armar? Nej. Exakt. Kommer vi visa pumpen? Verkligen inte. Vi hittar tidernas tricepsmaskin. Ja, vad fan är det här? Lite... Det är lite som att tappa oskulden liksom. Vad är alla de här delarna till? What? Ja, det där är lite dyrt. Ja, det där gick ju faktiskt. Skaka som en jävla... Fan vad jag skakar! Vi kör ju räkornas retarded armdy. Jag har inte fattat, får man inte säga retarded längre? Jag vet inte heller. Vilka ord är förbjudna i sig? Ja. Skriv alla förbjudna så ord. Så fort klippa varje gång vi säger något fel. Vi vet inte vad vi måste klippa bort. Man måste säga dvärg. Eller måste man säga till och med kortvuxen? Little homie. Pre-cum typ. Pre-cum. Motherfucker, I've been mortified, 45, fitting like a motor car. I ain't regular, feel like Jordan wearing 45. Traumatized, victimized, seen some of my niggas die. Knock you off a base with a bat when them niggas slide. Homicide, genocide, televised, emphasize, perpetuate. Det där ser nice ut. Det här är lite placebo. Det här är inte 30 kg. Ja, nej, inte ens nästan. Det här är liksom 15 på kameran hemma. Ja. Ska jag bara köra lite snabb här på 50, vet du? Snabb 50. 50, sådär. Sådär, ja. Mysa ut några reps. Det är minst en 40 kilo. Det ser så jävla äckligt ut efter jobbet. Alltså håret är ju... Jag tycker det är sjukt. Alltså... Det blir skillnad sen när du och dina fortsatta lockar och jag är snaggad. Nej, vi... Bygg det är klart. Ja, jag vet inte fan, man kan inte ens posa, va? Vellar var... Star Maxingen var elakt mot den. Och jag är uppe i fettprocent. Det är insane. Det är något. Genom midjan sköt sig ganska fint. För att inte träna så är det inte helt för jävligt. Nej.
klassiskt outro. På en bänk. Ja. Någonstans. Ser lite slitet ut. PVO:n, den får ju allt hög rating. Fan, kommer direkt från jobbet. Jag går på antibiotika för lunginflammation. Visst, vi har inte lika mycket energi, men jag är inte trött alls. Och jag kommer inte somna när jag kör hem. Nej, jag hoppas inte heller att jag somnar när jag kör hem. Vilket är helt nice. Det är för man måste ju vara vaken för att ta sig hem, typ. Det är en annan sak att vara full, men alltså, nu trött. Okej, hur som helst, det här blir lite hejdå för mig. Just det. Inte permanent. Men nej, jag kommer inte vara med i varje video. Det är en gång varje månad, typ. Det är det. Är det. Min första permis är efter 3 veckor. Ja. Och då ser vi till att lösa någonting. Men, ska försöka slänga in cameos från dig när jag gör videos. Jag ska göra videos, förhoppningsvis. Ja, men jag ser till att skicka clips till dig. Tyvärr kan jag inte läcka så mycket militär info. Delvis för dem när det är typ så här war prison. Ja. Ni får ju se snaggen, självfallet. Ja. Stort moment. Den kommer ju kanske nästa vecka. Alltså, det är det. Jag är ju lite lurvig i håret nu. Och det är ju för att varför fan ska jag gå till frisören nu? När jag ändå ska snagga mig en barack om en vecka. Så att det här blir kul. Och jag försöker vara med så mycket som möjligt. Men det kommer ju inte direkt bli några tunga vikter eller PB:n från mig i år. Nej. Nej. Men det kommer mer från den här sidan. Och så dyker upp och gör lite cameo så här var. Ja. Så vi ses om ett år. Vi ses om ett år. Ja. Ja. Finns det så mycket mer att säga än... Tack för att ni har kollat. Sug min snopp.